Circuito 32, load f of x, escriure el har, elícame, x objeto 2 femtedelar. Escriure berekna f prim 2, so, let's have f prim x first, sorry, en lit, en hardo, define hunden dar a la regen, sorry, 2 femtedelar, en de viserna. X upphöjt till 2 femtedelar. Oj, subtraherar med 1. Förlänger vi den med 5. Förlänger vi med 5 så har vi f'x. Den ligger med 2 femtedelar. Och det passar med x upphöjt till negativ 3 femtedelar. Eller så har vi 2 femtedelar. Och det passar med n, det vill säga med x upphöjt till 3 femtedelar. Mm. Så har vi f prim av 2, nej f prim 2 nu då, så har vi 2. Jag kan förenkla ännu mer, 2, det vill säga med 5, x upphöjt till 3 femtedelar. Så har vi 2, det vill säga med 5 multiplicerar med 2 upphöjt till 3 femtedelar. Så har vi den här egentligen är 0,4 den här. Så 0,4 dividerat med 8 en femtedel. Så har vi 0,4 dividerat med 8 upphöjt till 0,2 egentligen där en femtedel. Så är det 0,26. Cirka 0,26. De tog även det sista. 3,9 så har de skrivit 4. Mer än facit. Så jag gör det också.